Välkomna tillbaka efter en förhoppningsvis härlig ledighet. Under sommaren har det skett flera uppdateringar i verktyget Unikum. Jag är nu inne på en klass för att starta utvecklingsplaner. Jag vill också bara visa här att ni ser att fokusflaggan numera heter planering. Bedömningsmodulen heter kunskaper. Och alla ni som är mentorer nu ska starta utvecklingsplaner. Ni ska alltså gå in under modulen samtalet som tidigare hette IUP. När ni klickar på den då kommer ni till denna vy och här klickar ni då i alla om alla ska ha samma utvecklingsplan. Och då ser ni att den heter ny samtalsmall istället och det är där ni klickar. Och då kommer ni till våran mall som vi har haft tidigare som vi fortfarande ska använda och så klickar ni på den och starta underlag för nytt utvecklingssamtal. Och då kommer ni till den här vyn som ni känner igen där ni markerar alla ämnen som ni har denna terminen och starta samtalsmall. Så det är en förändring som är att utvecklingsplanen nu heter samtalsmall. Och att ni tänker på sen att starta som vanligt ämnen som ni ska ha denna terminen. Man kan lägga till ämnen men man kan inte ta bort. Lycka till och hör gärna av er om ni har några frågor.